Hej och välkomna till en ny video med mig, Charlie. Idag ska vi bygga vårt hus i Minecraft. Jag körde det här förra videon. Och vi ska göra klart vårt hus. Ja. Det ska vi göra. Det gör jag så. Nu ska vi då göra där man sätter skorna och så. Ska vi göra då? Block. Vi ska sätta det här blocket i riktning sen. Du creeper, kan du sluta nu? Jag behöver inte riktigt dig nu. Nu behöver jag kunskap. Så. Och så gör vi redstone block. Där. Och redstone block där. Då ska det nog vara bra. Ja. Nu ska jag sätta en netherite armor på den där armorständen. På båda två ska jag sätta en netherite armor. Men det är bara chestplaten då. Och så kanske byxorna. Vi får se. Nej, det räcker bra så där. Och sen här uppe, då har man ju en yta också. Men då tänker jag att man ska sätta, om man sätter en huvuddel där uppe, då kanske det kommer typ ett block där uppe. Typ ett halvt jättelitet block. Och då tänker jag, diamant. Det passar ju bra. Så jag gör så. Inte så. Så där. Ja! Exakt. Så vill jag ha det. Så. Perfekt. Så kan man ställa skorna där. Det här var ju perfekt. Okej. Nu ska jag bara ordna det här. Så, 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 så. Så här är hallen då. Nu ska vi göra utåt här. Hit då. Nej, hit. Hit blir det. Vänta. Vänta. Nu måste jag räkna. Okej. Det var 6 stycken. Så, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag skrev vårt inor. Hus var jättefina. Med 2 våningar.
kanske 3. 2 eller 3. Och så ska vi göra en pool. Det kommer bli så coolt. Så det jag gör är att sätta såna block på de här sidorna. Vad heter det här blocket på svenska? Svenska då. Vit betong. Vit betong. Om ni tar betong, om ni har svenska då, om ni eller om ni vet att det är betong, då kan ni ta och hämta sån betong, fast det är inte sån betong som är så här torr, utan det som är blöt. För annars, om man gör så här och bygger där, då trillar den ner. Men när man har blött i vattnet, då så ramlar det inte ner. Så betong måste man ha det hårda blocket. Det som glänser lite mer. Det som inte är så mycket sandlikt. Och jag är väldigt hungrig nu. Då ska vi bygga golvet här. Jag tyckte det här golvet var fint. För att, ja, det är fint. Det kan bli jättefint sen. Det är som att det är trä. Jag vet att det inte är trä. Men det ser nästan ut som trä. Du vet, det här blocket. Du kanske inte vet vad jag menar, men då menar jag det här blocket. Då. Det är väldigt likt det. Ser du? Så då ser det nästan ut som trä. Och då tänker jag att vi ska göra väggarna så här. Och så ut 2, 3. Så, nu ska vi. Ja, men nu när jag gjort lite av grunden på huset och faktiskt en möbel, då kan jag faktiskt göra poolen som kanske några tittare har väntat på. Och då ska jag inte göra så stor, tänker jag. Eller ska jag göra stor? Ni får skriva i kommentarsfältet om jag ska göra en stor eller liten. Men jag tycker liten då. Jag tycker väldigt liten. Men nej, jag kan göra en lite stor. Vad tycker ni? Skriv om kommentarsfältet om ni tycker vad ni tycker då. Skriv i kommentarsfältet vad ni tycker. Och lämna gärna en stor tumme upp om du inte har redan gjort det. Och tryck på ringklockan för att inte missa en annan video på min kanal. Men vi ska inte sluta än. Jag bara sa det, om ni vill inte missa en YouTube-kanal, och det skulle betyda så mycket för mig om ni tryckte på tummen upp så jag kan någon gång få 100 000 prenumeranter. Då skulle jag bli så glad, då skulle jag bara bjuda mer till mig. Så glad skulle jag vara. Så det skulle betyda så mycket för mig om jag fick så många prenumeranter. Så
på till mina videos. Smasha på tummen upp om ni vill då. Om ni tycker mina videos är bra. Så gör så då. Om ni tycker att det är bra. Nu är jag nästan klar med den här poolen här. Bara lite kvar. Jag ska ta bort den här jorden som är på sidorna. Jag ska det. Ni kanske skriver i kommentarsfältet. Oj, varför är det natten du bygger? Ja, då kommer det inte. Då kommer det mobs och förstör typ att den sprängs creeper och också vad heter det förstör och att jag hugger på creepern istället för att hugga på ett block eller bygger på bygger, men jag kan inte bygga för att creepern står där. Jo, för att nu kan jag bara skriva slash care. Slash tid. Time set dag. Boom. Så är det dag. Sen kan jag skriva weather clear också. Weather clear. Så. Så kommer det inte regna. Så det är så då. En till ner. Så är det klart här. Vad tycker ni vi ska för block? Botten, jag tycker sånt här. Men ni kan skriva i kommentarsfältet om ni tycker vilket block vi ska ha. Vi kanske lägger dit något annat block senare. Men skriv i kommentarsfältet så får vi se hur många röster det är för att göra ett block. Men det är massa block som finns, så vem vet vad det blir. Jag vet i alla fall inte. Så ingen vet vad det blir för det är sån här block då. För att bygga i botten. Men vi får se. Hur många kommentarer det blir på ett block och så. Nu ska jag bygga upp här. Nu är jag vaken. Precis på morgonen när inte ens min mamma och pappa är vakna. Inte ens min stora syster Nova. De är inte vakna. Men jag är vaken. Så jag går alltid ner här och gör en kanal. För att ni ska kunna kolla på mig. Och ni som inte vet hur man gör en YouTube-kanal, så ni kanske inte fattar det här, men det måste ladda när man har gjort en YouTube-kanal. Och då laddar det typ, om man gör 16 minuter, då laddar det typ 2 timmar och 4 minuter. Så jag gör alltid 16 minuter. Så då blir det 2 timmar och 4 minuter. Så jag gör alltid 16 minuter. Och då blir det så mycket som jag sa. Och det kanske är lite konstigt att jag sätter block på andra ställen. Men det är för att jag är inte van med mina kontroller. Men jag hoppas det är okej för er tittare. Men om ni inte gillar att det är så, då kan ni sluta kolla på videon. Inte lämna en tumme upp. Men om ni gillar videon och inte tycker det,
Då kan ni lämna en tumme upp om ni vill och titta mer på videon. Det skulle betyda så mycket för mig om jag skulle få en tumme upp då. Det skulle betyda så mycket för mig. Och om ni skulle ge mig jättemycket prenumeranter, då kanske jag får så mycket prenumeranter så jag får 100 000. Och då kanske ni får åka med en resa med mig på långt borta. Långt borta. Och ha det bra. Där det alltid är typ sommar. Så jag hoppas det är okej för er om det blir så. Men det är bara de som lämnar prenumeranter som och kommentarer som får följa med. Om inte de lämnar kommentarer och prenumeranter, då får de inte följa med på min resa. Kolla, det här blir ju fint. Nu ska vi ta fram, nu ska vi ta bort den där, för den behöver jag inte någon gång. Då ska vi ha, vad heter det, vatten, ja. Water bucket då, men på svenska heter det vatten. Hink. Vattenhink. Vattenhink på svenska, tror jag. Vattenhink, ja, precis. Ni kanske skriver i kommentarsfältet att man bara kan hälla överallt. Men jag vill vara noggrann, så jag gör inte så. Jag gör bara så här, lager för lager, för då blir det bättre. Då kan man inte sätta dörrar, tror jag. Då har man så lite luft som möjligt, så att inte man kan sätta dörrar ens. Och det är bra, för jag vill inte förstöra min pool. För man tar alltid bort dörrar när det inte funkar. Så, då är klar med min pool. Den blir väldigt fin. Och nu skriver jag i kommentarsfältet: oj, kan du göra någon annan finare pool? Då kan ni skriva hur den ska vara och vart den ska vara. Så kanske vi kan ta bort den här. Men om ni tycker att den är bra, kan ni lämna en stor tumme upp. Och gärna trycka på ringklockan om ni inte vill missa en till kanal. Men nu blir den här kanalen visst 18 minuter lång. Så nu måste jag tyvärr avsluta här. Bye bye! Välkomna till en ny video med mig, Charlie. Idag ska vi bygga vårt hus i Minecraft. Jag körde det här förra videon. Och vi ska göra klart vårt hus. Ja. Det ska vi göra. Så gör vi så. Då, nu ska vi då göra där man sätter skorna och så. Ska vi göra då? Block. Jag ska sätta det här blocket i riktusen. Och du, Creeper, kan du sluta nu?
Jag behöver inte riktigt dig nu. Nu behöver jag kunskap. Så. Och så gör vi redstone block där. Och redstone block där. Då ska det nog vara bra. Ja. Nu ska jag sätta en netherite armor på den där armorständen. På de två ska jag sätta en netherite armor. Men det är bara chestplaten då. Och så kanske byxorna. Vi ska se. Nej, det räcker bra så där. Och sen här uppe behöver man ju en yta också. Men då tänker jag att man ska sätta, om man sätter en huvuddel där uppe, då kanske det kommer typ ett block där uppe. Typ ett halvt jättelitet block. Och då tänker jag diamant. Det passar ju bra. Så jag gör så. Inte så. Så där. Ja! Exakt. Så vill jag ha det. Så. Perfekt. Så kan man ställa skorna där. Det här var ju perfekt. Okej. Nu ska jag bara ordna det här. Så. Så här är hallen då. Nu ska vi göra utåt här. Hit då. Nej, hit. Hit blir det. Vänta. Vänta. Nu måste jag räkna. Okej. Det var 6 stycken. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag ska vårt enorma hus och jättefina. Med 2 våningar. Kanske 3. 2 eller 3. Och så ska vi göra en pool. Det kommer bli så coolt. Det jag gör är att sätta såna block på de här sidorna. Vad heter det här blocket på svenska? Ja, svenska då. Vit betong. Vit betong. Om ni hittar betong, om ni har svenska då. Om ni eller om ni vet att det är betong, då kan ni ta och hämta sån betong, fast det är inte sån betong som är så här torr, utan den som är blöt. För annars, om man gör så här och bygger ett där, då trillar den ner. Men när det, man har blött i vattnet, då så ramlar den inte ner. Så betong måste man ha det hårda blocket. Det som glänser lite. Det som inte är så mycket sandlikt.
Och jag är väldigt hungrig nu. Då ska vi bygga golvet här. Jag tyckte det här golvet var fint. För att, ja, det är fint. Det kommer bli jättefint sen. Det är som att det är trä. Jag vet att det inte är trä. Men det ser nästan ut som trä. Du vet, det här blocket. Du kanske inte vet vad jag menar, men då menar jag det här blocket. Då. Det är väldigt likt det. Ser du? Så då ser det nästan ut som trä. Och då tänker jag att vi ska göra väggarna så här. Och så ut två, tre. Så, nu ska vi. Ja, men nu när jag gjort lite av grunden på huset och faktiskt en möbel, då kan jag faktiskt göra poolen som kanske några tittare har väntat på. Och då ska jag inte göra så stor, tänker jag. Eller ska jag göra stor? Ni får skriva i kommentarsfältet om jag ska göra en stor eller liten. Men jag tycker liten då. Jag tycker väldigt liten. Men nej, jag kan göra en lite stor. Jag tycker nej. Skriv i kommentarsfältet vad ni tycker då. Skriv i kommentarsfältet vad ni tycker. Och lämna gärna en stor tumme upp om du inte har redan gjort det. Och tryck på ringklockan för att inte missa en annan video på min kanal. Men vi ska inte sluta än. Jag bara sa det om ni vill inte missa en YouTube-kanal, och det skulle betyda så mycket för mig om ni tryckte på tummen upp så jag kan någon gång få 100 000 prenumeranter. Då skulle jag bli så glad. Då skulle jag bara bjuda mer till mig. Så glad skulle jag vara. Så det skulle betyda så mycket för mig om jag fick så många prenumeranter. Så gå till mina videos. Smasha på tummen upp om ni vill då. Om ni tycker mina videos är bra. Så gör så då. Om ni tycker att det är bra. Nu är jag nästan klar med den här poolen här. Bara lite kvar. Jag ska ta bort det här jorden som är på sidorna. Jag ska det. Ni kanske skriver i kommentarsfältet. Oj, varför är det natten du bygger? Ja, då kommer det in, kommer det mobs och förstör. Typ att den sprängs. Creeper. Och också, vad heter det? Förstör. Och att jag hugger på creepern istället för att hugga på ett block. Eller bygger på, inte ens bygger, men jag kan inte bygga för att creepern står där. Jo, för att nu kan jag bara skriva /care.
Flash. Tid. Time, set, dag. Boom. Så är det dag. Sen kan jag skriva weather clear också. Weather clear. Så kommer det inte regna. Så det är så då. En till ner som är klart här. Vad tycker ni vi ska för block i botten? Jag tycker sånt här. Men ni kan skriva i kommentarsfältet om ni tycker vilket block vi ska ha. Vi kanske lägger dit något annat block senare. Men skriv i kommentarsfältet så får vi se hur många röster det är för att göra ett block. Men det är ju massa block som finns, så vem vet vad det blir. Jag vet i alla fall inte. Så ingen vet vad det blir för såna här block då. För att bygga i botten. Men vi får se hur många kommentarer det blir på ett block och så. Nu ska jag bygga upp här. Nu är jag vaken. Precis på morgonen när inte ens min mamma och pappa är vakna. Inte ens min stora syster Nova. De är inte vakna. Men jag är vaken. Så jag går alltid ner här och gör en kanal. För att ni ska kunna kolla på mig. Och ni som inte vet hur man gör en YouTube-kanal. Så ni kanske inte fattar det här, men det måste ladda när man har gjort en YouTube-kanal. Och då laddar det typ, om man gör 16 minuter, då laddar det typ 2 timmar och 4 minuter. Så jag gör alltid 16 minuter, så då blir det 2 timmar och 4 minuter. Så jag gör alltid 16 minuter. Och då blir det så mycket som jag sa. Det kanske är lite konstigt att jag sätter block på andra ställen. Men det är för att jag är inte van med mina kontroller. Men jag hoppas det är okej för er tittare. Men om ni inte gillar att det är så, då kan ni sluta kolla på videon, inte lämna en tumme upp. Men om ni gillar videon och inte tycker det, då kan ni lämna en tumme upp om ni vill och titta mer på videon. Det skulle betyda så mycket för mig om jag skulle få en tumme upp då. Det skulle betyda så mycket för mig. Och om ni skulle ge mig jättemycket prenumeranter, då kanske jag får så mycket prenumeranter så jag får 100 000. Och då kanske ni får åka med en resa med mig på långt borta och ha det bra där det alltid är typ sommar. Så jag hoppas det är okej för er om det blir så. Men det är bara de som lämnar prenumeranter som och kommentarer som får följa med. Om inte de lämnar kommentarer och prenumeranter, då får de inte följa med på min resa. Kolla, det här blir ju fint. Nu ska vi ta bort
den där, för den behöver jag inte någon gång. Då ska vi ha, vad heter det, vatten. Ja. Water bucket då. Men på svenska heter det vatten. Hink. Vattenhink. Vattenhink heter det på svenska. Tror jag. Vattenhink. Ja, precis. Ni kanske skriver i kommentarsfältet att man bara kan hälla överallt. Men jag vill vara noggrann. Så jag gör inte så. Utan jag gör bara så här, lager för lager. För då blir det bättre. Då kan man inte sätta dörrar, tror jag. Då har man så lite luft som möjligt. Så att inte man kan sätta dörrar ens. Och det är bra. För jag vill inte förstöra min pool. Man tar alltid bort dörren när det inte funkar. Så, där klarar jag min pool. Den blir väldigt fin. Och nu skriver jag i kommentarsfältet. Oj, kan du göra någon annan finare pool? Då kan du skriva hur den ska vara och vart den ska vara. Så kanske vi kan ta bort den här. Men om ni tycker att den är bra kan ni lämna en stor tumme upp. Och gärna trycka på ringklockan om ni inte vill missa en till kanal. Men nu blir den här kanalen visst 18 minuter lång. Så nu måste jag tyvärr avsluta här. Bye bye!